o quiera andar haciendo problemas, como se ha dicho. I en rättssal i Angols tingsrätt i södra Chile ska Pascual Pichón just tala för sin sak. Pascual är en av många mapuche som den senaste tiden anklagas för terrorism. I grunden ligger konflikter om jorden. Hace como 5 o 6 años atrás éramos todos como los indios y ahora ya no somos como los indios, sino somos como los mapuches terroristas. Mapucherna har bott i södra Chiles urskogar sedan urminnes tider. Enligt deras tro skapades de av anden Etchen för att bringa jämvikt i naturen. Namnet Mapuche, som betyder jordens folk, har de fått eftersom jorden ligger till grund för hela deras kultur. Pascual Pichón och hans familj bor i den lilla byn Temulemu, där Pascual är lonco, det vill säga traditionell byledare. I vanliga fall består familjen av 9 personer, men nu sitter Pascual tillsammans med 2 av sina söner fängslade. Medan Pascual är borta får äldste sonen Juan axla ansvaret som familjeöverhuvud lonco. Bueno, mi papá es lonco de esta comunidad y él por supuesto es una autoridad, digamos, dentro del pueblo mapuche. Y bueno, digamos, ya son como 9 meses que está, digamos, encarcelado junto a otro peñi y junto a 2 hermanos también. Y ahora el señor Figueroa ha acusado a mi papá de, digamos, de terrorista, de haber incendiado su casa. Temulemu ligger som många mapuchebyar inklämd mellan stora gods- och skogsbolag, mark som för drygt 100 år sedan tillhörde byn. Ägaren till det ena granngodset heter Juan Agustin Figueroa och är en känd för detta minister. Strax innan Pascual Pichón anhölls hade han, genom förhandlingar och olika manifestationer, lyckats få till stånd ett avtal med staten. Avtalet skulle ge byn Temulemu tillbaka 600 hektar av ursprunglig mapuchemark. Mark som staten skulle köpa från något av granngodsen. Men en kort tid efter avtalet undertecknats anklagade godsägare Figueroa Pascual för att ha tänt eld på en av hans kontorsbyggnader. Och nu är risken stor att avtalet aldrig kommer att uppfyllas. För Loncos chanser i en rättegång är minimala, eftersom en mapuche aldrig tidigare vunnit en rättegång i Chile. Históricamente todo
estos territorios eran, fueron parte del patrimonio del pueblo mapuche. Digamos, fuimos o fueron, tal vez mi abuelo, mi bisabuelo o mis peños, las mujeres que resistieron, tuvieron esa fuerza y esa galleza de poder resistir la invasión española por tantos años, peleando por más de 300 años, digamos, por estas tierras. Primero con los españoles y después con la independencia de Chile. När spanjorerna på 1500-talet la under sig det mesta av Syd- och Mellanamerika var mapucherna det enda indianfolk som lyckades förbli självständiga. De besegrades inte förrän den chilenska staten utropas på 1800-talet. I jordreform efter jordreform var sedan mapucherna förlorat i stort sett all sin jord. Senast var det diktatorn Pinochet som beslöt att en mapuchefamilj inte fick äga mer än 6 hektar mark. Igual las tierras, porque bueno, de la tierra es donde aprendimos todo. Las tierras es como, para el pueblo mapuche, la tierra es como lo más principal. Porque si no tenemos tierra, no somos mapuche. Seríamos pura gente nomás, pero no seríamos mapuche. När chilenarna ockuperade mapuchernas mark i slutet av 1800-talet skövlade de urskogen och förvandlade den till åker. Men med deras jordbruksmetoder utarmades jorden snabbt. Redan efter 50 år var marken för mager att odla på. Däremot passade den utmärkt i skogsplantering. Därför började de plantera tall och eukalyptus, träd som är så snabbväxande att de går att avverka redan efter 20 år. Mucho el espino lo vino a hacer daño mucho. Plantación. Es que el daño hizo secar agua y murió animales, no encontraba tanto. Y ese cuestión el espino en la mata cuando hay viento, ¿no? Que tiene una cosita amarillo, ese parramaba todo, ese secaba el pato con eso. Como polvo tiene ese espino, se lo betonal, reducción, todo parramaba con viento. Ese. Efter demokratins återinförande i Chile har mapucherna börjat kräva tillbaka sin urgamla jord. Det gör de med stöd av en ny urfolkslag som erkänner mapuchernas rätt till sin mark. Men lagen är inte helt konfliktfri. Marken de vill ha tillbaka måste tas någonstans ifrån. Det har lett till konfrontationer där mapucher ockuperat mark de anser vara sin. Storgodsägare och skogsbolag som nu innehar marken försvarar sig med hjälp av polis och militär. Ya ellos lo vinieron, digamos, a detener acá en la casa, en presencia de mis dos mamás, en presencia de los niños. Los niños vieron cómo golpearon a mi hermano cuando lo sacaron de la casa. Vieron también cómo golpearon a mi mamá, digamos, en las fuerzas policiales. Y no solo llegó, digamos, 10 pacos. Pacos le decían a la policía. Llegaron, digamos, entre 100 a 150, digamos, policía. Y lo hicieron en dos oportunidades. Supuestamente nosotros ocultamos armas acá, digamos, en la casa, y eso es una cuestión totalmente falsa, y de repente se le hace creer a la gente de que poco menos que los mapuches andamos armados, lo pasamos todos los días armados, digamos, con tal vez con revólver o con escopeta, y que es una cosa totalmente falsa. Yeah.
historia es que también me voy a tuvachi más uno y muta en chuta chun tunilla tuvamo y muta ventena tuvamo ventena ta malante con el rey voy chupando con Pascual Pichon är en karismatisk loco som är känd långt utanför byn. Myndigheterna anser att han är mycket farlig och med terroriststämpeln han fått på sig efter åtalet känner sig familjen hela tiden orolig för hur han ska behandlas i fängelset. En eftermiddag hör Juan och Marina på radions lokalsändningar att man flyttat några abortifångar i fängelset. Men vilka som fått förflyttning nämns inte. Och inte varför heller. Hallå Juan. Con Marina. Oye, los cabros están ahí. Entra igen. Porque en la noticia algo de que la Sandra Gelbe estaba hablando ahora que habían vuelto a separar hoy día en la mañana unos hermanos. Pero nos cachamos, escuchamos como último. Sí. Sí. Ah, ya. Entonces llama. Ya, chao. ¿Quién es? El Juan. ¿Qué dijo? No, porque como la noticia estábamos escuchando de que la Sandra Gelbe, muchas gracias, que la Sandra Gelbe estaba hablando y de que habían vuelto a separar a los hermanos. ¡Hala! Parece que los cabros están hablando, porque como escuchamos después la noticia, pues... Ah, ¿pero están todos bien los cabros? No, pues ellos no han ido a ver todavía. Ah, pues, ¿todavía no? No, ya. Por eso va a llamar. Ya. ¡Ana! ¿Qué? No me dejan mucho. Ah, perfecto. Bien. Om det bara är några mil till fängelset där Pascual och de två bröderna sitter häktade är det en besvärlig och dyr resa för att hälsa på dem. Men idag ger sig ändå familjen av det. De måste få veta hur de har det. Efter en lång väntan blir de till sist insläppta. Pascual kan lugna dem. Bröderna skulle ha förflyttats till ett fängelse långt därifrån. Men tack vare deras advokat stoppades förflyttningen. Fadern berättade också att han haft en dröm i fängelset. I drömmen hade förfädernas andar talat till honom och bett honom ordna giaton, en speciell mapuche-ceremoni, så att andarna skulle kunna hjälpa honom under rättegången. Nästa dag tar Juan sin dotter Weke med sig för att gå och hälsa på Machi, byns medicinkvinna, och be henne uppfylla Pascuals önskning. I Mapuche-samhället är det Machi som har ansvar för de religiösa ceremonierna. Andarna är visserligen ständigt närvarande hos alla Mapucher. Oftast visar de sig drömmar. Men för att vara säker på att kommunikationen fungerar behövs en Machi som hjälper till att tolka. I all kamp mapucherna tar sig för spelar giatonen den viktigaste rollen. Under ceremonin får inga utomstående vara med, bara själva mapuchebyn, så att inga onda andar kan komma och förstöra. Men i Pascuals dröm uppmanades byn att göra giatonen utanför rättssalen. Machi, hennes man och Juan pratar noggrant igenom giatonen och hur den ska genomföras. Machin, hon tror precis som Lonko att det är nödvändigt att ta hjälp av andarna i rättegången.
fui. Chumuichi, chumuichi, chumuleta en comunidad, chumuichi, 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 papel, tú no me estás fachando, el no que la no me está participación. Un millo, bueno, en la chumuna, yo vi que va a chichar que ahoga un ley a los malos. Från hela Chile har Mapuche strömmat till för att följa Loncos rättegång. Att åtala en Lonco för terrorism är ungefär samma sak som om myndigheterna i Sverige skulle åtala en landshövding för samma sak. Därför väcker rättegången stor uppmärksamhet. I och med att Pascual Piccioni har fått säga sitt i rättegången har alla hörts. Nu återstår bara åklagarens och advokatens slutpläderingar. Matche ger advokaten en helig dryck som ska ge henne styrka i rättegången. Juan tvingas välja ut vilka som ska få komma in som åhörare. Han är noga med att allt ska gå rätt till för att inte några oroligheter ska bryta ut som kan förstöra faderns chans i rättegången. Det är mycket som står på spel. Förlorar fadern riskerar han ett långt fängelsestraff och byn kommer med all säkerhet inte få tillbaka sina 600 hektar jord. Inget av åklagarens vittnen, inte ens de anonyma som domaren har tillåtit honom att använda, har velat peka ut Pascual som anstiftare till branden. Därför inriktar sig åklagaren i sin slutplädering istället på Mapuche-konflikten kontra den chilenska staten. Och eftersom Pascual är loco så anser han att det är han som bär huvudansvaret för de oroligheter som uppstått i regionen i och med att Mapucherna vill ha tillbaka sin mark. Han kräver att straffet för Pascual bör bli 15 år och 2 dagars fängelse. También se imputa a don Pascual Pichón Payalada el delito de incendio de propiedad de la casa de habitación de don Juan Agustín Figueroa el Rey. Försvaret reagerar på åklagarens sätt att ge en enskild skulden för allt som händer inom regionen bara för att han är långt. Hon menar att det inte ens är klarlagt om branden uppstått genom att någon tänt på. Det kan lika gärna varit en olycka med de elektriska ledningarna. Efter ett års väntan och osäkerhet börjar rättegången närma sig sitt slut. Se designa para la redacción del fallo el magistrado Luis Alberto Luarte. Rol único de causa 0.883.503-6, los ilícitos por los cuales fueron acusados. En virtud de lo anterior, la sentencia que se dictará en esta causa será absolutoria para... O quiera andar haciendo problemas, como se ha dicho. I en rättssal, i Angols tingsrätt i södra Chile, ska Pascual Piccioni just tala för sin sak. Pascual är en av många Mapuche som den senaste tiden anklagats för terrorism. I grunden ligger konflikter om jorden. Hace como 5 o 6 años atrás éramos todos como los indios y ahora somos ya no somos como los indios sino somos como los Mapuche terroristas. Chao, lechón. Bueno, pues es bueno, mucha bonita. Es mi perfume de 20.000, el enojo para ir a dormir. La nana pone un baita para ir a dormir, tan cabulita en tu coma. Vimos a ver cuánto peñi, el bebé mayor.